Tjena Pike Knights! I det här avsnittet så tänkte jag recensera ett spö på haspelsidan för gädda som kan vara ett av de bättre allroundspöna som vi har fiskat med. Vi tar en titt! Spöet vi ska titta på kommer från Westin i deras V4-serie. Det är den andra generationen, vilket innebär att det är foam på handtagen och bakhandtaget jämfört med kork. Det är 8,6 fot långt eller 255 cm. Det slänger 40-130 gram och är med i deras Powercast-serie. Ja, spöet för dagen helt enkelt är från Westin, deras V4-serie i andra generationen. Det är ett 8,6 fot långt haspelspö som slänger 40-130 gram. Det här är en information man kan ta del av både i början av den här videon men även på i stort sett vilken hemsida som helst som säljer de här spöna. Så jag tänkte att vi ska titta på spöet lite mer i detalj nu. Om vi börjar med att titta på fodralet som spöet levererar sig i, så är det ett lite mer så här neoprenliknande mjukt material jämfört med lite mer hårda fodral som de levererades i tidigare. Jag tycker de här passar mig bättre, de platsar bättre där jag har dem hemma och de platsar bättre i bilen när jag transporterar dem. Men ibland så kan det vara skönt att ha ett hårt fodral som skyddar spöet riktigt ordentligt. Så tänk på det att om ni har köpt V4 tidigare så var beredd på att fodralet kan vara annorlunda. Kollar man prismässigt på de här spöna så ligger de oftast någonstans mellan 1700 upp till 2900. Om vi ska titta lite mer på spöet i detalj då, så är det 10 stycken spöringar. En bra detalj är att det är tvåbenta fästen till dem. Och det går rakt igenom hela vägen upp till sista toppöglan. Det gör ju att spöringarna tål lite mer stryk än annars. Och det tycker jag är jättebra. Krokhållaren är även den från Seaguide och deras D-hook. Den är helt okej, men jag hade gärna sett bara en sån här vanlig liten ögla. För det är de jag tycker funkar bäst. Handtaget sen är gjort i foam. Och det är foam hela vägen ner till slutet på bakhandtaget. Rullfästet är från Fuji och är ett VSS-rullfäste. Jag tycker att de funkar jättebra. Den enda detaljen som jag kan irritera mig lite på, det är att skruven inte går riktigt sömlöst in i handtaget. Och det vet jag att de kan göra, så det blir lite obekvämt i handen och man kan känna den här sömmen från skruven. Och det är en detalj som man hade kunnat gjort annorlunda och som jag gärna hade sett att den gjordes annorlunda. Om vi kollar på bakhandtaget som är helt gjort i foam så är det väldigt långt och det är klassiskt i deras Powercast-serie att de har lite längre bakhandtag. Så det här spöet mätte jag från nedre delen av rullfoten till slutet på bakhandtaget och fick hela 52 cm. Det här tycker jag är jätteskönt, speciellt när man kastar från land och så vidare, så är det skönt att ha ett spö som verkligen hjälper en att kasta långt och det kan de här längre bakhandtagen verkligen hjälpa till med. När vi ändå pratar längd och så vidare så kan det vara bra att tänka på en liten detalj med det här spöet. Och det är angett som 8,6 fot. Men de flesta spön som jag ser som är angivna som 8,6 fot långa brukar vara 259 cm, inte 255 cm. Och det här kanske låter som en petitess, men just för att det är 255 cm och har så långt bakhandtag så blir klingan mer likt ett spö som är 8,2-8,3 fot jämfört med många andra spön som är angivna som 8,6 där klingan är betydligt längre. Vad det gör, det är att känslan i det här spöet blir av ett mer kortare spö än vad det är angivet som. Och det kan vara bra att tänka på när man ska köpa det. För är det så att man är ute efter ett riktigt 8,6 fot spö, då kan det vara bra att känna och klämma på det här lite grann i butik. För jag tycker mer att aktionen och känslan i spöet mer är likt ett 8,2 fot eller 8,3 fot spö än ett riktigt 8,6 fot spö. När vi ändå är inne på att prata aktion också så kan vi titta på kastegenskaperna i spöet. Det är ju angivet som 40-130 gram. Så jag tänkte att vi ska testa det här spöet rakt igenom och även testa lättare beten men även tyngre beten. För jag sa ju det här är ett väldigt, väldigt bra allround-spö. Ett av de bättre som vi har testat faktiskt. Och det vill vi självklart testa och visa. Så jag har kastat med beten som väger från 15 gram hela vägen upp till över 160 gram.
En viktig sak att tänka på det är att man självklart ska försöka följa de viktangivelser som företaget anger för spöet och inte chansa och kasta tyngre beten. Så tänk på att det här har vi gjort i testsyfte, inte som en generell rekommendation. Är det så att du ska kasta med beten så rekommenderar vi såklart att man håller sig inom det spann som företaget har angett. En sak ni kan tänka på nu när ni kollar på de här klippen när jag kastar med olika beten och vikter är att spöet är benämnt som moderate fast. Det innebär att det är lite mjukare och inte så toppigt. Och det tror jag att vi kommer se i de här klippen. Där fick ni se en hel del kast med både olika typer av beten men olika viktklasser framför allt. Jag körde ju från 15 gram hela vägen upp till över 160 gram. Och när jag kastade de här betena då märkte jag att spöet har som en sweet spot, om man frågar mig i alla fall. Och det var mellan 60 och 120 gram. Det klarade absolut av att slänga de här 15 grams betena och hela vägen upp över 130 gram. Men där jag kände att spöet jobbade absolut bäst och hade skönast känsla, det var mellan 60 och 120 gram. Däremot som ni såg i videon så klarade den ju alldeles utmärkt att slänga beten i 15 grams klassen och även jobba över sin angivna vikt på 130 gram. Så att ange det här spöet som ett riktigt bra allround-spö, det tycker jag är riktigt rättvist. En annan sak med det här spöets aktion det är att man benämner det som en hel aktion. Alltså man jobbar genom hela spöet när man drillar fisk till exempel. Och det är jag helt klart beredd på att hålla med om. Jag testade det här spöet precis innan isen la sig och fick några hugg på film. Och de tänkte jag att vi tar en titt på. Vilket hugg! Oh, shit. Det var laserjök 12 cm. Superfin skärgårdsgädda. Jäklar vad den klippte. Det var också blurret. Ja, men någonting. Det var ett slackhugg av rang. Det var ett sånt jäkla slackhugg så jag kände inte riktigt fisken. Så jag trodde det var en abborre först och sen började den kämpa emot. Så trodde det var en bra gädda och sen kom den här lilla purven in. Vilka hugg. Oj. Oj. Tack. Som ni säkert såg där i klippet så var det verkligen hela spöet som jobbade i de här drillningarna av de här två gäddorna.
Fastän gäddorna bara vägde runt så här 1-2 kilo så var det jätteskön känsla i både hugg och drillning just på grund av att spöet har den här hela aktionen då som det kallas när hela spöet jobbar. Den här aktionen och balansen och lättheten i spöet får ju verkligen hjälp av den här blanken, alltså själva materialet som grunden i spöet är gjord av. Och det är från japanska Toray och deras Toraika. Ett material som jag har testat i en mängd andra olika spön och varit väldigt nöjd med. Om vi ska kolla på vikten på spöet så väger det 218 gram. Det är förhållandevis lätt för ett så pass långt spö med så pass hög kastvikt. Men det absolut viktigaste med det här spöet när det gäller vikt, det är hur balanserat det är. För det här spöet är bland de mer balanserade haspelspöna som jag har känt på. Det ligger jättelätt i handen. Tippen är inte sådär så att den försöker dra ner mot marken för att det är framtungt eller någonting liknande. Utan det känns faktiskt lättare än vad det egentligen väger. Och det är ett tydligt tecken på att spöet är väldigt välbalanserat. Det här kan man jämföra med ett annat spö som jag håller på att recensera nu som är i Shimanos nya Stradix-serie. Det här är bara 8 fot och väger 158 gram. Alltså kortare och betydligt lättare. Men det känns mer framtungt och faktiskt tyngre överlag än vad Westinspöet gör. Så ett balanserat spö, det är någonting som jag tycker är jätteviktigt. Och det är någonting som det här V4-spöet verkligen har klarat av. En annan viktig sak att tänka på när det gäller aktionen på det här spöet, det är om man, som jag gjorde till exempel, uppgraderar från V3-serien till den här V4-serien. V3-serien är ju den serie som ligger kostnadsmässigt under V4. Och de spöna är lite mer snabba i sin aktion. Alltså de är lite mer styva och påkiga om man jämför med V4-spöet. Och det här är viktigt att tänka på om det är så att man letar efter någonting som är likadant som de spöna men kanske lite lättare och mer välbalanserat. Då är inte V4 riktigt det man letar efter faktiskt. Så känn på spöet i butik och var noga med att testa aktionen. Be personalen hålla i spötoppen så får du känna på hur aktionen verkligen känns i det här spöet. Och så kan du ta rätt beslut. Vi här på Pike Nights har haft fantastiskt roligt att fiska med det här spöet. Det är förhållandevis lätt, det är väldigt välbalanserat. Det har ett långt bakantag, fina komponenter från Fuji, Seaguide och japanska Toray. Det har en aktion som tillåter att man använder en mängd olika vikter på beten. Och det är därför vi har benämnt det här som ett väldigt bra allround-spö. Vi testade det hela vägen från 15 gram upp till 160 gram. Och vi hittade en sweet spot, i alla fall för mig personligen, någonstans mellan 60 och 120 gram. Så är det så att du är ute efter ett väldigt allround-spö till ditt gäddfiske på haspelsidan. Då tycker vi definitivt att ni ska ta en titt på Westins V4 Powercast 40-130 gram i den andra generationen. Är det så att du vill lägga till någonting till den här recensionen så får du jättegärna göra det i kommentarerna till den här videon. Ni får även hemskt gärna säga till om det är någon speciell produkt eller spö eller bete eller någonting liknande som ni vill att vi recenserar här på kanalen, så ska vi försöka göra vårt bästa och fixa det. Som alltid, ta hand om er, ta hand om fisken, ta hand om spöet. Ses vi. Tja!